Check, check. Samuel på micken. All you have, kom igen. Nu kör vi, sitt ner i båten. Håll tyst, håll tillbaka gråten, för nu blir jag brysk. Nu ska jag berätta en liten saga om Tobias, en liten också svaga. Kom igen. Tobias krympling utmanar mig till strid. Ta dig ett piller, tugga, det syranid. Du har en pinne till en atombombsfight. Så låt mig nu ge dig ett nytt kärphål. All right. Du tror att du är hård och ball, ha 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 ha. Så roligt, du får mig att skratta. Till och med ingen är hårdare. Säg va? Och han är en jävla kratta. Åh nej, gott räckt. Jag ser på dig, ett omärkvärdigt krupp. Om det är väl ingen lärare föreläsa. Du är ju någon sumpig människo-prototyp. Med en ganska läskig och medlig näsa. Ja du Tobias, du antar episka proportioner. Och nu snackar jag om din höga vikt. Precis som Odysseens alla olika versioner. Så kan man om din fetma skriva en episk dikt. Och låt mig säga ett och annat om din mamma. Nej. Oj, ursäkta, vi tar om det. Här kommer nu mitt slutplädering. Men det finns mycket mer att säga om strumpor och annan brors förnedring som man kan få lillebrodern att svälja. Men det viktigaste är det som jag säger nu. Den lille kraken har fått som fnatt. Han försöker som någon kärlek gnu, men alla hans rhymes faller helt jävla platt. Så sug. Tack. Tack så mycket.